Brukar stå i pulsen när man spottar korv i huvudet på dem, så träffar man stycken. En annan grej jag brukar göra för att berika min sociala engagemang är att jag brukar gå på bordeller i Danmark och sånt. För att se hur hororna har det. Men det tycker jag är så jävla svårt, för problem att läsa menyn. Så det är så här, bös och ronk med bästa far. Så man kommer in till ett rum där och så hela gruppen bara, bästa far, jag har ingen böse. Och han bara, där ligger jag hela. Ja, fula är ni, men mig skrämmer ni inte. Jag har varit mycket tuffare publik i... Jag var i södra London och var utvärmare till ett punkband som heter Cockney Reject, som hade sin återföreningsturné. Så jag försökte dra några ordvitsar där. Så. Knock, knock. How is it? It's Gladiator. Gladiator, oh? Gladiator before I fucked her. Eller till exempel den här. Knock, knock. How is it? It's Lemmy. Lemmy who? Lemmy in, you can. Tyckte inte det var roligt. Det tyckte inte de heller. De var, we're gonna knock knock your fucking head in, you fucking wanker. Så jag fick åka hem igen. Boros morsa. Eller Bor, hon är egentligen, hon sitter uppstoppad i en lungstol. Brukar klä ut mig till henne ibland med en kniv och springa runt och öppnat ett motell i trappuppgången. Jag vill passa på att be de övriga artisterna om ursäkt också förresten. De kommer hit och ska vara seriösa med sin musik och sånt här. Och så kommer jag här och ska försöka vara rolig och det blir bara skit och sånt. Man får ju ta de gig man får. Precis som de andra artisterna liksom. Det är... Så... Så är det ju. Musik är ingen roll. Hemmet för folk som inte har någonstans att ta vägen. Jag har varit fascinerad av Asien länge. När jag var liten tyckte jag det var kul med de här samurajerna och Hongkong-filmer och sånt. Så när jag bodde i Helsingborg ett tag så bodde jag ovanför en kiosk som ägdes av några asiater. Så jag frågade om inte jag kunde få komma dit och de kunde lära mig lite asiatiska och sånt. Så det har jag gjort. Vill ni höra? Klart ni vill. Åh, jävla kunda. Har du inte gärna pengar? Ja. Ska du köpa lortpappa nu igen? Ska du till månen? Det här kanske är lite rasistiskt här, men jag är faktiskt inte rasist. Jag vet inte varför riktigt, men det blir inte så. En stor anledning är väl att de flesta rasister brukar vara så jävla IQ-befriade. Men jag ska föra den ariska rasen framåt, men jag hittar inte min moderfingen. Så att, ja. Men jag skulle gå på ett Sverigedemokratmöte, men jag blev inte insläppt för jag hade ingen folkdräkt. Så jag fick stå utanför och vänta. Men så tog jag med en Sverigedemokrat-tjej hem. Och sen morgon efter när hon vaknar så tittar hon ut genom fönstret och bara, titta solen! Tycker ni att jag tittar på manuset ofta? Ja, vadå, man tittar på sina noterna och så där och blink och blank och blink och blank. Jag såg en MC-kille på bussen. Tänkte, vad fan åker du buss för om du är MC-kille? Sitter polisen i bussen bakom då och bara, ta en, måste ta. Jag har hört att det ska komma sådana cyklande poliser. Så jävla farligt att gå 5 år på polishögskolan och så får man en cykel. Här är för fan ingen siren. Nej, det behövs inte. Du gråter när du cyklar så... Jag fyllde 30 för ett tag sedan. Det enda som hände var att man blir lite tjockare och man tappar håret. Så kommer folk och bara frågar om man har klippt sig och börjar träna. När folk får reda på att man kör sådana stand-up så kommer helt plötsligt att ska göra en massa synpunkter och åsikter och skämt och sånt man ska göra. Så var det någon som sa, kan du inte köra ett skämt om Breivik som inte är taskigt? Då blev jag rätt irriterad faktiskt och tänkte, kan inte du suga min kuk utan att dina läppar vidrar om mitt ålder? Jag tänkte på det här Breivik. Jag tänkte på det här med Breivik. Men det är lite för tidigt faktiskt. Istället vill jag ta tillfället i akt när jag står här i mikrofonen och säga att jag tycker Breivik var en riktig idiot. Ge mig en bomb och en AK-4, jag har tagit dubbelt så många. Ja.
Jag kan inte röka hasch mer för polisen har tagit mig, men jag kan fortfarande vara alkis. Djur och rövlar. Då jag slipper städa, som sagt. Jag har fått en son faktiskt, jag blev passa. Ja, tack för applåden. Jag har ingen kvinna, men det behöver jag inte heller. För om jag går och brunkar i hörnet där borta och sprutar, så imorgon så är det andra djungar av sig själv. Så jag har en sån. Så tänkte jag, det var lite man får ju vara noga när man döper barnen sen, så att han får ett coolt namn så han inte blir mobbad. Så jag döpte honom till Wesley Snipes. Så en dag så kom han. Så sa han att han har blivit sexuellt antastad. Tänkte jag, fan, man ser här på och försöker reda ut vad det är. Så jag sitter där och snackar med honom och berättar vad som hände Wesley Snipes. Han bara, det kom en man och bjöd på godis. Jaha, och vad hände sen? Ja, han drog med mig in i en bil. Jaha, vad hände sen? Vi körde till ett ödehus. Jaha, vad hände sen? Sen kom jag inte ihåg, men sen svimmade jag. Och jag bara, men hitta på någonting då, för fan! Det är snart slut. Jag jobbar som lärare en gång. Nej, det har jag inte. Fan, jag ljuger här. Jag har varit i London och någon sån. Men jag var lärare, säger vi. Så skulle vi eleverna göra ett specialarbete om insekter. Kom bara en kille och hade skrivit ett program om flugor då. Så kom han dit och sa, ja, har du lärt dig någonting om flugor nu då? Ja, flugor är jävligt små. Ja, har du lärt dig någonting mer om flugor? Nej. Nej, det var lite dåligt. Då får du komma hit nästa vecka igen så har du lärt dig någonting nytt om flugor då. Ja, kom han dit nästa vecka. Har du lärt dig någonting nytt om flugor nu? Ja, flugor är jävligt fula. Ja, ja jo, men har du lärt dig någonting mer om flugor nu då? Nej. Ja, nu får du en chans till här. Nu får du komma hit nästa vecka och då får du fan vara någonting bra du har med dig. Så kommer han. Så har han med sig en fluga som han sätter på katedern. Och så säger han framåt, så går flugan framåt. Så säger han bakåt, och då går flugan bakåt. Och så säger han vänster, och då går flugan åt vänster. Och så säger han höger, och så går flugan åt höger. Jag tycker det här är ju fantastiskt. Har du någonting mer? Ja. Så drar han av flugan alla benen, och så sätter han på katedern så här. Framåt, och inget händer. Bakåt, inget händer. Vänster, inget händer. Höger, inget händer. Så säger han, när man drar av flugan benen så hör de jävligt dåligt. Ja. Det var allt jag hade nu. Jag ska ju ta det ett tag här. Helvete, jag har nog glömt pistolen hemma. Det är ingen som har någon med sig, va? Nej, klart ni är så jävla ordentliga. Men vänta nu här, jag har en nödlösning. Jag stänger av min insulintub. Sådär.